Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro samt Restaurang Sapore. Gustav, fredag i barnarena. Hur har eh, träningsveckan varit så här långt? Eh, jo, men jag tycker den har varit bra. Vi fick lite eh, ledigt i början av veckan. Återhämtade kropparna och eh, nu har vi startat igång och är eh, riktigt laddade inför morgondagens match. Med tre segrar i ryggen, vad, vad har ni fokuserat på på de träningar vi har haft? Nej, men det är väl att ta med det vi har gjort bra och eh, samtidigt eh, sätt det vi kan förbättra och det är väl det vi har eh, tränat på lite extra den här veckan. Timrå hemma imorgon, vad, vad är våra nycklar inför, inför lördagens match? Jag tycker det är väl som vi har gjort de här tre senaste matcherna, kommer ut riktigt bra i första perioden och så att det är en bra eh, grund för, för matchen. Och, eh, ja, men spela enkelt, fysiskt och eh, kunna spela i 60 minuter. Igår kom beskedet att regeringen lättar på, på nuvarande restriktioner och publiken är välkommen tillbaka från den 9 februari. Hur ska det bli att ha publiken tillbaka här i Behrn Arena? Ja, men det ska bli riktigt roligt. Det är någonting man verkligen har saknat. Så det, ja, det kommer bli riktigt roligt första matchen och jag hoppas att det kommer vara fullt i Behrn Arena. Speciell kväll för dig imorgon, 300 matcher i, i Örebro Hockey. Berätta lite om känslan att, att uppnå 300 matcher. Nej, men det är Otroligt roligt att uh, få chansen att kunna vara här så länge. Och, uh, uh, tyvärr är det ju inte fullsatt sett Arena men uh, ja, det kommer att vara otroligt roligt ändå. Och, uh, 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 någonting man är väldigt stolt över. Lövdal har ju flest antal matcher men uh, nu går du in i jakten på, på Marcus Weinstock. Uh, har ni pratat något om det? Nej, men det var väl, han som skulle gå om det liksom. Uh, när man var junior att du är väl den enda som ska kunna komma i fatten och då, just då trodde man ju inte på det men nu ser man att chansen finns och det är väl någonting man försöker uppnå. Härligt Gustav, njut av kvällen imorgon och stort lycka till! Tack så mycket!